Ja, der Burger. Lite övertid på lunchen. Jag har inte lyckats en kvart. Vi gjorde ändå lunch. Ingenting värmt upp bara. Blev en spaghetti och köttfärssås. Starta timern också. Springa dit bara. Jag tänkte man skulle ta in i leveln och exita, men det tar nog längre tid med tanke på loading screens. Kan ni göra så där? Okej, Magma Cone. Ganked antar jag. Stila Popcorn Crystal från Hunter. Det låter som att det är en vanlig sån där grön kristallbolls challenge. Kort och gott. Stackars kompis. Spyro, I suppose you're here for the party. I'm afraid it's been cancelled because the stupid Earthshaper set off the volcano. See, so you can dare me. Hebba. You're like you're very stupid. Thank you.
Vi måste tackla den där.
Well, if it isn't my best customer. The elevator in the next room can take you to the volcano. You can have unlimited use of the elevator for a one-time... It's a pleasure doing business with you. Simply step onto the elevator and it will take you to the bottom. When you want to... For closing the lid on the volcano, Spyro. Things were getting a little too hot around here. By the way, here's a talisman I was saving for the party late. Hey, Spyro! You're just in time for the party! Well, you would be if those nasty lava monsters hadn't stolen our hats. It just... What is grad 5? Spyro? Jag vet inte riktigt hur jag ska döda dem. Det är någon ballong där i alla fall. Jaha.
Alltså man ska sväva runt. Hey, Spyro! Hey, Spyro! Ännu kassare. Hey, Spyro!
Thanks, Spyro. You saved the party.
det var nog någon. Det är väl nice. Hey, Spyro. Check out this cool cave I found. Let's play a little game. Every so often, a piece of this crystal popcorn pops out of the ground. The first one to grab 10 of them wins. I'm ready when you... Okay, you win. So what is that? I'll give you another orb if you can beat me again. Let's play to 50. I'm ready. Det var han som fötterade mig. Det är helt enkelt. Men det var det. You're really good. I'm gonna have to come up with some harder games. For now, I'll take this orb. I guess you earned it. Jag gillar popcorn från... Ja, okej då, det som hände. Att jag... Han tänkte ta den, men jag lyckades sno den. Det var ju tydligt att jag fick den då. Jag trodde man skulle spöa den. Men man skulle sno. Jag skulle sno den. Man kan exit level nu, men det känns cleaner faktiskt. The real exit once, you know. Fick dock inte lära oss. Vi kan ju inte gå tillbaka till Fracture Hills förrän vi har lärt oss den där i kypräset.
Se vad nästa bana är då. I can let you into the little castle over there in exchange for a few. No one's been through that portal in years. I never thought I'd find a sucker. I mean. Shady oasis. Don't touch the hazardous water. Det är ungefär exakt som den hade för ett stund sedan då. Don't touch the lava. Det var någonting jag tänkte på här. Skitsamma. Vi kör på. Nej. De saknar jag inte. Spyro, it's a good thing you're here. I've been trying to get a berry out of this magic berry bush. If you charge or flame the bush, one of those yuck. Vidare.
enligt banans design. Jag har inte tyckt om något att det sparras på det hittills, att det är många sådana där hopp som är på pixeln, känns det som. Om inte jag gör exakt rätt, då har jag inte över. Trapped in solid rock. I'm afraid you'll need to learn some kind of head bash move before. Jag minns inte hur mycket fångar det var vi var uppe i. Jag tänkte varför stod du still. Jag måste gå och hämta dig. Thank you.
bush with me. Mm-hmm. Of course. Reach the great berry bush. Now we can eat berries. Dry foot. Tillräckligt fött. Yes. Då kan jag alltså fortsätta göra oss igen. Det är väl här nere bara någonstans. Ja, rakt en topp. Spyro, three thieves have stolen our magical brass lamps. Please get the lamps before they take. Ah. Oh, okay. Tack och lov är ni bara en engångsgrej. Speciellt om ni bara springer samma väg. Då är ni ju ingen. Då är det ingen sport. Absolut inga problem. Det är väl det alldeles i början. Gigard. Magic lamps. Oh. Kanske den här då.
We need to learn the headbutt. Backtracka lite igen. Well done, Spyro. Now that you have all 14 talismans, your guidebook can break the lock on the door, and you can fight Gull. Are you ready? Yeah, I tror vi har en värld till åtminstone. Okay, come. Dessutom en den här borde väl vara någonstans nu då. Complete long glide to orb. Jag vet inte om det är här, men här har vi någonting i alla fall. I would love to let you enter this speedway free of charge, Spyro. Love to. Unfortunately, the speedway rules require me to charge. You've chosen wisely. I bet a quick dragon. Icy Speedway. Har vi någon tråkig där då? Skulle kunna gissa på att det kanske är den här, Flying High. Defeat the snowmobiles before defeating a hang glider. Som vi... Den är nog jätteenkel efter, då man har hur lång tid som helst på sig. Vi kan ju försöka. Men vi kan försöka några försök. Okej. Skotrarna, om det nu är här, jag vet inte. Shit, vad det inte gjorde om. Jaha, undrar om flygaren räknas med så man tar fyra skotrar först och sen tar man hängflygarna. Det är inte åtta skotrar utan det är fyra. Vi kan testa någon annan. Se om vi ser någon annat.
6 sekunder till godo. Oh, retry. Det brukar finnas en hemlig... Jag har aldrig vet om det är någon som dör än. Vad heter banan? Icy Speedway.
I see. Speedway. Mission, kanske? Jag tror aldrig så Good job, Spyro. Looks like you're ready for a more serious challenge. How about a little paragliding? You're not afraid of height. Great! I'll tow you behind my snowmobile, and you maneuver through the rings. Don't miss it. Let me fix that down. Well done, Spyro. Okay. Saknar 158 gems. Gemsen tror jag har lite koll bort det. Well done. You'll have to jump down the hole in the floor to get to where Ripto and Gulp are waiting. I can help you out a little bit.
I tamed some pterodactyls from Skelos Badlands. They'll be... Jaha. Ja, vi testar bossen och återigen när det är en trofé. Så länge man inte plockar upp någon mat eller liv. Jag vet inte ens vad som är. We finally made Avalar ours. You've earned a special reward. Gulp, what is it, boy? Oh, the fairy. Here you go. Oh! You singed my cape! Dragon, you are really starting to get on my nerves! Say goodbye, flame breath! Nope! Lunchtime! Okej. Han har raketer på ryggen, eller vad är det frågan om? Go, finish him off, and you can have all the berries you can eat. I'm going to enjoy this. Kan hila upp sig, det brukar ju vara extremt vanligt.
dude. Jag tar ju skada så droppar de massa hönor istället för att försöka hjälpa mig.
fight them, I think. You did it! Whoa! Laura, where'd you come from? I was just outside the castle in Autumn Plains. The castle is now free again. There's no sign of Ripto. And since you've been around, the creatures of Avalar are finally starting to get along. Since you've done so much for Avalar, and since I know you've really missed being on vacation, we really wanted to do something nice for you. It's not much, but we hope you like it. Oh, wow, this is great. Aren't you gonna join me? No. I'd like to, but I've gotta go check on the professor in the Winter Tundra. He's still trying to fix the super portal so he can send you home. Oh, that sounds interesting. I think I'll just hang out here for a while and soak up a few rays. Hey, where'd Laura go? I better follow her. Snabbakast. Får gå tillbaka till Autumn. Vi missar ju jättemycket. I think I've finally come up with a way to access the Dragon Worlds from the Super Portal. This power crystal should give us the extra boost that we need. Just a few more calculations to set it up. I think I have it. Excellent. Everything is finally ready. We're going to need a lot more orbs, but with the power crystal boosting it, the super portal should work again. So,
You thought you had gotten rid of me. Well, I'm afraid not. I persuaded that fat bear Moneybags to sell me a few bombs. Quick, the power crystal! Don't even try it, book boy, or you'll be the world's smartest pile of ashes. This is just what I need for a new scepter. Hunter, do something, quick! Hey, give that back! Well, I tried. You little fools! After I destroy you all with my new scepter, I'm going to rename this place Riptonia! Spyro, Ripto's still alive, and he's locked us out of the castle. Even worse, he stole. Well, Spyro, it comes down to this. There's only one more thing I can. The head bash move is very simple, really. All you must do is jump and then press the action button. Då har vi lärt oss det. Kan vi gå till de banorna också? Om vi fortsätter i den här takten så tror jag vi är klara med Spyro imorgon. Där 100 kristaller, 150. Aha. Där lär jag väl inte nå här idag. Jag nådde till den här ön. Det är inte tillräckligt. Vi ska springa runt där muren. Ja, det finns nog mer.
Jag läste den två... två mission som jag inte ens har hittat åt. Fracture Hills första. Nu när jag kan headbutta. For release. I kunde. Efter ett tag kunde. For releasing. Griten börjar dansa, va? Ja, det är det. It's great to be... Det är inte mycket det. Now that you have rest... Thank you.
Det kanske var headbash, headbutt, headbash. Det är lite olika. Däremot ska den här funka på den där knappen då. På vad nu den banan hette. Så vi får återvända hit sen. Until that power up.
fan av det. Can't break them free. Head bash the rocks by jumping and then pressing the action button. Follow me. And remember. Superenkelt. En av fem. 100% är det. Yes. Nej, den här då. Long distance. Enda som jag vet som klättrar upp oss i luften är ju en där. Men alltså det är ju... Winter, boss, summer. Liksom på andra sidan världen. Saknar dessutom också 130. Vad är det jag missar? Mm.
Där nere var det bara boss. Ingenting höger eller vänster. Jaha. Ska vi ta jordtoba då? Autumn Plains. Orkar inte. Det är den där flygmackapären då. Den kan ta oss någon annanstans. Nej, jag flyger bara tillbaka med den. Ja, nu har jag gjort hela nyss backtrackan. Man ser väggarna här. Alla förutom den här. Det ser lite annorlunda ut. Tydligen. Ja, det gör det. Det är bara 92 i alla fall, så det är en klar förbättring om vi ska in någon annanstans. Hopp. Hoppas jag får börja där på taket igen. Okej, vi springer om. Thank you.
där var betingar. Ja, det är fortfarande någonting vi saknar. En till grej här någonstans. Vi tror att vi kollar in videon och ser vart den är. Sen. Okej, det är den mest sällsyntaste trofén. Ja, det är den där andra boss-trofén. Charge through every monkey in Mystic March. The same since our magic fountain shut off. It sure would help if you could find out what evil force is behind this. Det vet vi redan. Monkeys. Oh,
charge forever, monkey. What?
Spyro, a friendly face. A bunch of rotten thieves have stolen my... have dozed off there. Golly, looks like I let the fountain switch off. Here. Okay, don't worry. Oh, nah. Oh. There are the water. Och att man ska ta en vattenväg också, det tycker jag inte om. Thank you.
Ja, det var det här vi tävlade. Genom alla då vet du. Hur det ska gå till. Thank you.
In business. Here, young dragon friend, take this. It's museum quality.
I have a random off-dude off-dude. Sen så borde det finnas ett uppdrag till någonstans. So glad you're here. I'm perfectly useless without my trusty pencil, and I seem to have... Redan med. Precis, det är typ bra. Thank you.
så vet jag. Sen så får jag slut på det vad det finns för. Ankan, plantan, kitten, tunnan, fågelboet, de tre NPC:erna som finns. I'm out of ideas. Oh, jag saknar en, så jag har säkert bara missat en röding någonstans. Jag försökte göra. Radisa kanske var. Makes more sense. Now I can begin calculating the age of the universe again. Here, take this orb for safekeeping. Alora thinks I'm going to lose it.
ju inte min artro. Den får vi jobba på. Jag kan göra just nu. Det är någonting jag inte ens kan göra nu. Det såg ut som man gjorde det. Såg ut som man gjorde någon luftdash. Det tror inte jag kan göra. Ja, vi får återvända lite senare. Jag tänker. Så vi är inte 100%. Eller ja, vi är 100, men det var troligen där. Well, it's some consolation that you've collected so many orbs. Loud temples. Don't hit any sheep. One of Avalar's most powerful magicians, until that big warlock over there stole my wand. He and his friends have used the magic within to take over the city. Nu är det scroll igen. Variera. Oj. Spyro, you have freed our city from the claws of those evil warlocks. Keep that.
Troll Towers have been invaded by trolls. You... secret agent. I'm going to my secret hideout. Only members of my secret club are allowed to go there. I'm not leaving unless you hide behind that tree so you can't see me. Managed to get here without following me? You must be a member of my secret club after all. Here, take this secret decoder. It will allow us to send secrets. Nice. Jag saknar jämslådorna från första. De var riktigt snygga. Ha ha ha.
nu då. Mystical bell towers have been overrun by trolls, and the bells haven't been rung in days. This super freeze power-up will chill out the trolls, but we really need the bells. Freeze the trolls, charge the bells. Suppose you want an orb for doing that. Well, I'm afraid not. There's still one bell left. You can get to it by using the... I didn't think you could do. Ja, vi ska upp igen. Det hittade en massa saker där uppe. Thank you.
gentlemen. Ska vi se. And bash every rock in winter tundra. Okay. Ja, men en snabb berbe.
Så. Klockan tickar på. Det blir nog bra. Men det blir sista månaden. Vi kör. Det är 19 minuter kvar. 50 juni och sen. Nu ser jag i alla fall control till jag slutade tänka på att jag måste göra. Göra det här. Vina. Ser det där i Spyro 2? Ja. Då vet vi att den funktionen också finns här. Ja, stanna så att du inte där ta av dörr. Springa iväg så mycket. Jag plockar upp den, men direkt.
Oj. Det är ganska nära nu. Jag fick det överst då. Just det, vi har en där uppe också. Hoppa ner. Det är lite sen här. Så. Det är klockan kvart kvar. Känns som vi är här. Bra tidsmässigt. Känns det som. Jag har ingen aning. Spitball. Så, nu slipper jag tänka mer på det där. Barriären för banan. Of course.
expensive robot scarecrows. Can you chase them down and flame them, Spyro? Flame the bugs.
ракеты уже. Там вон он. Ну, ракет Окса. Пора двигаем пункты. Och så tackar jag så mycket för idag. Så fortsätter vi imorgon. Så hoppas vi kommer imorgon. Nästa spel. Och det är. Får kanske förbereda ikväll vad det skulle kunna tänkas bli. Just nu leder. Blush Blue, Calamity Trigger. Ett fighting-spel till PlayStation 3.
Nåväl. Quit här, quit. Vad är vi på nu? 86%. Pause timern. Fortsätter imorgon. Förhoppningsvis kommer vi i mål då. Och så blir det nytt spel då, direkt efter det. Så se till att lägga in eran röst om ni inte har gjort det. Så att jag så spelar vi det som flest röstar helt enkelt. Utropstecken rösta. Det är inne på Discorden som ni röstar helt enkelt. Så syns vi imorgon. Ciao.